Mattias var på en filmfestival nyligen. Och där träffade han en bekant man inte hade sett på länge. Och denna bekant undrade vad som var nytt sedan sist. Och Mattias berättade att han flyttat ut på landet till ett samhälle som heter Hjärna. Jaså, till de där tokstollarna, sa bekanten. Vad menar du, sa Mattias? Ja, de där antroposoferna som håller på med biodynamisk odling och sånt, sa han. Ja, Hjärna är ett lite alternativt område. Med mycket Waldorfskolor, biodynamiska odlingar och så. Så det hade han ju rätt i. Men, frågade Mattias honom, på vilket sätt är de biodynamiska odlarna tokstollar? Ja, men, de håller på med en massa ovetenskapligt bullshit. Och så berättade han om varför han ansåg antroposofer vara galna. Farliga rent utav. Han började koka och var riktigt jävla förbannad till slut. God morgon. Tjena. Vilket spännande ställe. Välkommen. Wow, tack. Det här är Johan Nilsson. Han är ordförande i Svenska Biodynamiska Föreningen. Här är lilla huset. Ja. Där Linn och Ronan bor. Ja. Så här bor Linn och Ronan och Kian. Ja. Tja. Hej. Tjena. Och detta är Disa. Johans sambo. Hon jobbar med sexualupplysning. Och här har vi Kian, Disas systerson. Mattias har kontaktat Johan för att ta reda på lite om vad biodynamisk odling är för något. Och vad det kan finnas för anledning att bli upprörd över det. Jag tog Transsibiriska järnvägen när jag var typ, I don't know, 25. Och var så här, nu ska jag göra mitt livsresa. Jag ska resa över land hela vägen tillbaka till Malaysia där jag har vänner. Ja. Så ja. Inga! Inga! Så kom jag till Mongoliet och var helt kär i det folket och det sättet de levde på och jurtor. Jag var så här, jag måste få leva en jurta. Det doftar väldigt gott här. Gud vad det doftar gott. Oj, dansa! Ja, dansa! Vad rör sig? Vi ska göra veden så här. Men, Johan, hur länge har ni bott här? Alltså vi har bott i hjortan 2 år, eller 2 vintrar. Jag flyttade hit för 1,5 år sedan. Ja. Så nu har vi spenderat 2 vintrar i hjortan. Och det är ju, det blir så härliga 20-25 grader när man eldar på kvällen. Och sen så är det ju kallt när man vaknar. Så det är liksom frost i skägget på morgonen. Det är sån här babymössa på hela natten. Vi är så skitsnygga när vi vaknar på morgonen med en varsin. Man ser liksom bara lite den här delen och så där. God morgon. Titta. Kan du berätta för mig vad det är för som är skillnad på konventionellt jordbruk, kravjordbruk och biodynamiskt jordbruk? Mm. Ja, men då kanske enklaste uppdelningen som är lätt att läsa sig till som skiljer konventionellt och ekologiskt biodynamiskt är väl att i det ekologiska biodynamiska använder vi inga bekämpningsmedel, inga insektsgifter, inga svampdödande medel. Så inga kemiska substanser som får komma till och inte heller liksom några syntetiska gödselmedel. Och där finns ju liksom en tanke i det biodynamiska att man odlar jorden, man vill stärka jorden. Så det blir liksom ett spann från konventionellt som tänker olika halter av näring, kväve, fosfor, kalium, NPK. Medan i biodynamiskt så vill man liksom lägga en stabil och fin kompost som är stabilt humus. Och det ska man sedan lägga i jorden så att man bygger upp jorden. Och så får växterna själva hitta sin näring där i samarbete med mikroliv och små mikroorganismer. Så är det en rödbeta vi odlar eller en potatis eller säd så ska den få utvecklas. Själva plantan ska få utvecklas på sitt bästa sätt. Absolut inte för fort, utan växa i ett så naturligt tempo det går. Och gärna byggas upp och ha så pass mycket näring att den är näringsriktig kost för oss. Så det handlar inte om att få en stor skördevolym och jättemånga stora rödbetor som bara innehåller vatten för att de har odlats på vattenlöslig näring. Utan
någonting som har vuxit och letat upp spårämnen och mineraler och mikronäringsämnen och har ett så brett spektrum som möjligt av näring. Så att när vi äter det, att vi får liksom i oss det bästa vi behöver. Ja, så här långt känns det väldigt sympatiskt med biodynamisk odling. Men vad är det då som kan upplevas som så provocerande? Du kanske kan börja med att bara berätta om preparaten. Ja. Ja, men precis. Det är preparaterna. Men det finns ju kompostpreparat som är olika läkeväxter som komposteras i olika djurorgan för att sen ges till komposten. Komposteras i olika djurorgan? Ja, helt enkelt antingen grävas ner i jorden i olika djurorgan eller hänger uppe i luften i olika djurorgan sommartid och vintertid. Vi åker och besöker Johans arbetsplats, trädgårdsparken i Ytterhjärna, där det bedrivs biodynamisk odling. Här kanske vi kan få en fördjupad bild av vad det rör sig om. Hallå! God morgon! Hej! Jag vill se den magiska lådan. Ja! Alldeles lagom morgon. Det här är ju liksom, ja men det här är kompostplatsen till parken, så det är massa små komposter som ska ut i parken på olika sätt. Ja. Lövkompost som ska bli plantjord och växtrestkompost till alla rabatter och gödselkompost till de som blommar mycket och sådär. Och här ligger ju vår kompost som ska ut till våra grönsaker sen. Det som Steiner såg, som ju liksom han var klärvoajant och tittade in i andra verkligheter, inte bara i den här påtagliga, liksom, konkreta, fysiska. Och funderade på hur kan vi beliva jorden så mycket som möjligt. Så hur kan vi, vad finns det för växter i vår omgivning som växer på vår gård? Hur kan det blandas med något som är mer astrala krafter, alltså energier som finns i det djuriska? Men också lite av det mineraliska. För att det ska bära en energi egentligen till jorden så att jorden blir belivad och så att relationen jord och växter utvecklas på bästa sätt. Det här är kompostpreparat, så det här ska vi sprida i komposten idag. Mm. Jag tänkte jag kan visa dem. Här har vi rölleka. Allt det här är läkeväxter som många av dem används liksom på människokroppen, så de har olika funktioner, inte bara för oss utan också för växtvärlden. Mm. Den här rölekablomman ligger och vilar i urinblåsan av en hjort. Så den hänger uppe i ljuset ett halvår och sen grävs den ner. Och det är samma sak där. Urinblåsan som funktion i våra kroppar och djurens är ju att känna av och kolla vad som behövs. Mm. Väldigt beroende av kalium. Så man tar in den här blomman som är väldigt känslig för sin omgivning och känner av och lägger den i urinblåsan som också känner av. Hjorten är ett djur som känner av sin omgivning, så det är, allting har väldigt mycket uppmärksamhet. Mm. Här har vi liksom ett fint tunt puder, det här är kamomill. Så kamomillblommor som ju också används som läkeväxt för oss. Här har vi nässla, man kan fortfarande se lite av de här tjocka skälkarna. Fluffig maskros, kan man fortfarande ana maskrosblommorna. Och så läggs de i bukhinnan av en ko, alltså den där hinnan som omger alla organ i magen. Mm. Som ju har en massa nervtrådar som går in, som känner av hur organen mår. Så, och även i våra kroppar har den liksom funktion av att känna av. Så det är ju liksom på något sätt väldigt magiskt för att det är fantastiskt, tänker jag. Det är nog också magiskt i dagens ögon, för man använder så lite, så små mängder, att det handlar inte om substansen i sig. Det handlar inte om 2 kilo kväve, utan det handlar om en handfull någonting som bär en impuls. Så det är ju liksom att inte bara titta på hur vatten flödar i naturen eller att här inne är det kväve, här finns det liksom en bas av näring, utan vad finns det för energier i naturen och hur kan de energierna bäras? Vill han äta något? Jag har kokat ett... Vill du ha något att äta? Nej, matta. Jag har kokat ett ägg som finns där inne. Vill du äta ägg? Nej. Du vill äta... Du vill studsa på studsmattan. Mm. Oh.
Jag och Johan brukar skoja lite om att han jobbar med jordens fertilitet och jag jobbar med människans fertilitet och att det är lite same same but different. Ja, det är så himla mycket att låta det här lilla embryot plantera in i en god jord liksom. Det är typ det handlar om. Så hur vi tar hand om oss, vad vi äter, om vi får i oss mineraler och vilka mineraler som då finns i jorden. Och så kommer vi runt till att vi sitter och pratar om att hur vi behöver ta hand om jorden för att kunna må bra, ha alla byggstenar vi behöver för att den här kroppen ska kunna funka, för att vi ska kunna skapa ett nytt liv. Så det jobbar jag med. Jag lär kvinnor att förstå och kartlägga sin fertilitet för att de inte ska behöva ta hormoner till exempel och sådär. Så det är min största passion. Jag har även blivit kallad fitolog utav gymnasieelever på Örjanskolan. Så det är mitt. Jag går under det signumet, det namnet, fitologen. Leda. Ja. Okej, och vad tycker du om p-piller? Vad p-piller gör är att de förtrycker kvinnans endokrina, alltså normala, hälsosamma endokrina system, som är väldigt delikat. Vad är det? Endokrina systemet är vårt hormonella system. P-piller gör att det förtrycks det här östrogenet, progesteronet i kvinnor, så att vi tillverkar inte vårt kroppsegna hormon. Och de här hormonerna har receptorer. Man säger att det här är en receptor, det här är ett hormon. Hormonet kommer runt i blodet och så fästs det in i en receptor. Och den här receptorn gör att olika saker sker i cellerna. Och det finns i princip ingen vävnad eller organ i kroppen som inte har receptor för vårt kroppsegna östrogen. Vilket betyder att när vi tar bort vårt kroppsegna östrogen så påverkas alla våra vävnader. Allting, alltså ben, kärl, hjärta, you name it. Hjärta. Därav alla sidoeffekter, bieffekter på p-piller och sådär. Känns som att svenskar idag som lever i en väldigt liksom logisk, rationell, naturvetenskapligt reduktionistisk verklighet tycker att det är jobbigt med det som inte riktigt syns eller det som är lite annorlunda. Och särskilt det som är alternativt och säger att ja, men verkligheten kanske är lite mer komplex än så. Det uppfattas ju i Sverige som väldigt störande. Tro på energier eller tror att jag kommer återfödas eller jag har levt ett tidigare liv. Det finns en spirituell mening med att jag är här. Är ju egentligen inte så provocerande. Det är inte som att jag, eller människor som tror på det, går ut och pushar de andra liksom, att ni måste tycka likadant. Så där känns det som att antroposofin står i det här evolutionära flödet och försöker förstå sin omgivning. Hur kan jag vara människa på absolut bästa sättet här och nu? Och ja, tänker jag då att jag kan odla näringsrik mat som växer sakta, som tar del av andra krafter i naturen och tar del av krafter från kosmos för att ge mig rätt föda för att utvecklas, så är inte det så himla provocerande, tycker inte jag. Du är ganska snällt, jag vill egentligen bara servera bra, välsmakande rödbetor för att du ska utvecklas. Så efter allt som sagts, så underkänner vi biodynamisk odling som en själig orsak att känna så mycket ilska kring. Visst kan allt som görs ej vetenskapligt bevisas, men till de goda rödbetorna kan de skeptiska hänvisas. De hävdar inte heller att du som dem måste tycka. Det står dig tvärtom fritt att finna din egen väg till lycka. För visst finns det väl annat som förtjänar mera granskning och en gnutta mer kritik.
Som till exempel Östersjön, som på grund av alla utsläpp ej längre är sig lik. Och det är utom tvivel bevisat. Industrier som förorenar vår atmosfär. Så luften som vi andas gör oss sjuka och ej längre oss livnär. Det finns också sånt som rör vår ekonomi, där bankerna har total makt och skapar pengar ur ingenting, som sedan krävs tillbaks med ränta pålagt. Här förvaras människor som flytt från krig och död och snart ska eskorteras tillbaka dit marken av blod fortfarande är röd. Vår migrationspolitik, så rättvis och så ädel. Men hur känns det för handläggaren som tvingas bli sin egen broders bödel? Ja, listan kan göras lång på sånt vi med allvar bör begrunda. Men fokus kan vi lägga där och inte på att förkasta det som är annorlunda. Thanks for watching. My name is Matthias and I'm the director of the film you just saw. Don't forget to subscribe by clicking the thing right here. When you subscribe, you help the channel reach a little bit further and you help yourself because you get a little notification when new stuff comes out.